Vitt täcke, Amarillo och svartvitt. Jumping Jack Flash. Och det är mitten Amarillo som tar ledningen med en längd bara, men det blir nog trångt. Ja, är då. Amarillo tryckte till så Taleo Carey fick en liten stöt där. Det är Amarillo som leder på den bortre långsidan före Taleo Carey och före Jumping Jack Flash. Men det är mycket jämnt fortfarande, som jag varnade för. Nu kommer Jumping Jack Flash upp och vill utmana in på upploppet, men det är Amarillo fortfarande i ledningen. Amarillo! Före Taleo Carey och före Jumping Jack Flash, men det blev ett mycket jämnt och fint lopp. Grattis, grattis!